Det hörs en viskning av vinden. Det mullrar vid horisonten. Svensken börjar tappa sitt fokus på de intellektuella födoämnen som de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna serverar. Det håller inte längre. Verkligheten är på väg att knacka på dörren ordentligt. Och då kommer självbildsrevisionen upp i ljuset av verkligheten. Kära vänner, det är måndag. Vi skriver den 19 juli 2021. En fantastisk dag. Det är dags för ett måndagsmys. Ja, det finns ju en del att säga. Det blev ju lite så att säga turbulent i helgen som var när Sundsvalls tidning öppnade som de gjorde. Det var ju lite anmärkningsvärt skulle man kunna säga. Jag har den där inspelningen eller intervjun som hon gjorde, den har jag inspelad då, fräck som jag är, kan jag väl säga det. Och ja, jag vet inte ens om det är någon idé att, så att säga, publicera den här artikeln som vederbörande journalist skrev. Den får man ju ändå anse fyllde sitt syfte, ja, övermåtta helt enkelt. Alltså det var ju bättre går inte att begära helt enkelt, och det är svårt att se riktigt att man inte skulle inse det, och dessutom så innehöll det ju en del övertramp som, ja, så att säga, det skulle gå att driva rättslig process i fråga om då, och det är ju lite udda får man faktiskt säga, men det är naturligtvis så att, ja, det är ju stacklat om som, ja, det var som det var helt enkelt. Och ja, de flesta har ju då förstått att det här, effekterna av det här, det blir ju givetvis att nu har då andra delar av landet vaknat till då. Det tog ju, var ju då i lördags där, det tog ju en hel söndag då, alltså ett dygn tog det innan det är helt plötsligt andra hugade spekulanter att göra samma tema. Och det är ju som vi har sagt, det är ju det som är meningen. Det måste ju komma från det hållet alltså. Vi kan ju visa på det goda exemplet förvisso, men det måste så att säga etableras en grund i varje region då, eller om man ska säga. Och det är ju någonting som håller på att ske nu. För den saken skulle vi få ju naturligtvis tacka Bonnier Media som äger Sundsvalls tidning för det här benägna bidraget till folkbildningen. Vi har dock inte riktigt den uppfattningen att det är helt och fullt frivilligt genom hela, så att säga, strukturen. Eller så kanske, lite grann. Ja, det väntar ju panikåtgärder nu i sommar när det gäller den här elkrisen då. Det här är ju en riktig soppa helt enkelt. Och som vanligt så kan man ju börja med att säga att det här är ju på något vis prissatt i pengar då, den här energimarknaden. Och redan där vet man att man har tagit med sig en katt in bland hermelinerna i form av den här valutan som består av räntebelastad skuld, och vi egentligen inte har en aning om vad någonting kostar, eftersom det inneboende priset på pengarna själva för sin existens finns med i den här ekvationen. Och det blir ju lite udda det här. Och att man samtidigt då inte tar upp den här typen av frågor överhuvudtaget med det valutafinansiella systemet, det är ju bara vad det är och ingenting annat. Man har nu i USA kommit fram till att, ja, om vi tar då gamla temperaturmätaren då, X22, har man faktiskt växlat på rätt rejält tycker jag. Ja, möjligtvis är man inte lika kär i själva pengen då, eller vad man ska kalla det, inte lika mammonfierad då, eller så kanske. Så det är möjligt att det där släpper lite lättare där. Det kan ju vara så, det vet inte vi riktigt. Men hur som helst så har man ju kommit fram till då att det är skuld
härdar och skuldkriser i princip i vartenda möjligt segment då. Det vill säga det så konsumtionskrediter eller bilån eller huslån eller ja, aktieportföljers belåning och så vidare och så vidare. Det är skuldkriser överallt. Och det här tickar ju ränta helt enkelt. Och den här räntekostnaden den bara växer och de allt kortare krediterna får täcka likviditeten för de längre. Och det här håller ju inte hur länge som helst. Det är uppenbart. Och ja, samtidigt som det här spelar ut sig då så sker det en massa olika utvecklingsförlopp gällande till exempel den inrikespolitiska utvecklingssituationen i USA med då först och främst valet där man nu kommer fram till att här har det minsann försiggått sig ordentligt. Det är ju så. Och svenska medier kontra lite grann. Men det kommer vi tillbaka till. Men först som sist så tack för att ni hänger på som ni gör. Det är nu det här kommer spela roll. Och det är nu det här kommer avgöras. Och vi är ju som sagt ändå först på bollen. Så det, då är ju liksom, det är bara att stå på liksom. Vi gör vad vi ska. Och vi traggar på bara liksom. Vi mal ner dem helt enkelt. Och ja, tack för att ni följer kanalen, tack för går på Patreon, tack för att ni fördjupar er och tack för vokalnova.se och tack för att ni engagerar er i telegramtjänsten också. Det kommer bli kärvt med elen säger man då. Ja, det är lite sådär kanske, ja, de här reaktorerna och kärnkraften och så vidare. Men det här är ju som sagt, det är olika delar av samma spel och det här måste opinionsbildningsmässigt samföras med den övriga utvecklingshastigheten. Det går liksom inte att räkna bara på det ena eller det andra. Det blir dålig strategi på slutet då helt enkelt. Och ja, vad tror vi? Per Bolund och han ja, presenterar en ny skogsstrategi och då kan man väl kanske tänka sig sådär att det här med hur skogen förvaltas och så vidare och vem ska ta ansvar för det egentligen och hur mycket kan någon äga av ett land och det är fortfarande ett land liksom. I någon egentlig mening i vart fall. Eller hur mycket ska någon få bestämma över någonting och varför? Hur egentligen kan det där vara uppbyggt på något bra sätt? I andra länder har man löst det annorlunda än vi har gjort i Sverige kan vi säga. Det finns flera exempel på det. Men det handlar ju som så ofta om våra känslogrundande värderingar, våra föreställningar, våra tankar om hur egentligen världen ser ut och borde fungera. Det är mycket det och därför befinner vi oss där vi nu befinner oss. Och det kanske man ska tänka lite på i det här läget faktiskt. Ja, EU-kommissionen presenterar en ny skogsstrategi. Man kan väl tänka sig att ungefär som man numera, eller det här senaste dygnet, har börjat tacka Jens Saki för hennes insatser i folkbildningssammanhang. Och från något elakt senatorshåll då, någon herr Cruz då, Ted Cruz, han tyckte till och med att man får ju nästan ställa sig fråga om hon inte på avlöningslistan av Donald Trump. Så. Ja, som sagt, vi har varit inne på det vid några tillfällen, mer än några kanske till och med. Och ja, det är nog ungefär så det ligger till, helt enkelt. Och ja, världen är på väg in i ett sjätte massutdöende, skramlar Bolund. Och ja, jag vet inte, det är, om någon ska ge sig på det här så att säga, enskilda nyttomaximeringsbeteendet som de här skogsbolagen bedriver, då kan vi väl säga att den bästa parten att göra det är väl då EU till exempel. Så är det ju. Ungefär som Jens Saki nu som är talesperson för Joe Biden. Det blir så att EU kommer att vara ett bra verktyg för att skriva under sin egen salig hädangång och samtidigt ta med sig en del annat i fallet om vi säger som så. Det är väl en bra metodik kan man ju tycka och ja, man ser fram emot ett fortsatt arbete för ett mer hållbart skogsbruk och skydda den biologiska mångfalden i både Sverige och EU. Det är ju
det kommer att bli som det ska, fast det kommer inte att komma dit på det sätt som många kanske tror eller har trott i vart fall. För det kommer att bli så att man förgör ju inte den fiende som faktiskt förgör sig själv. Det behöver man ju inte. Och det är ju mycket snyggare på det här viset. Det är ju praktiskt. Det är ju dessutom inget som kan beklaga sig. De gör det ju alldeles själva nu. Och det är ju praktiskt. Det är ju så att säga den strategi som är den allra bästa och mest effektiva. Den har högst verkningsgrad helt enkelt. Ja, jag vet inte. Det är många svenskar som tycker det här är tråkigt nu. Och det är klart. Det här blev ju inte som de hade tänkt sig. Ingenting kommer att bli som de hade tänkt sig noga räknat. Sundsvalls tidning förnöjde sig i alla fall då i lördags med hemlighetsmakeri kring politiskt möte på Alnö och föreläsaren utmålad som känd konspirationsteoretiker. Och det var ju en mycket speciell artikel, och man kan ju säga att herr Agård där, han blev ju sen mera känd som pissenissen då, och det märkte du och alla som följde med de där trådarna, och det var ju rätt många som gjorde det, va? Så det, ja, det där blev ju inte så bra på slutet faktiskt. Man får faktiskt säga att Peter Kadhammar, han kom undan med blotta förskräckelsen. Kent Werner och Agård, de sitter ju lite så där till, skulle man väl kunna säga. Och jag vet inte exakt om man var utmålad som känd konspirationsteoretiker, om det är någon sådär jättestor nackdel i dagens läge, när då världens genom tiderna största stingoperation har pågått och avslöjar världens genom tiderna största valfusk, som i sin tur drar med sig en hel uppsjö med andra, så att säga, nya analyser på vad som egentligen har hänt i världen, skulle man kunna säga. Ja, nej, det här är som sagt lite udda, och det är ju naturligtvis det är roligt. Och det säger väl en del om hur pressat det faktiskt är just nu för den djupa staten. Och antisemitismen dök ju upp igen, och det är som sagt som det är med de här begreppen. Det är som det är med språkvården av en anledning, som är den anledning som det är helt enkelt. Och alla vet nu vad det här har gått ut på, hur länge det har funnits i stort sett. Många kan de stora dragen, vilka intressenter som har verkat, med vilket syfte, i vilka sammanhang, tillsammans med vilka andra parter och så vidare. Och kan se de här parallella perspektiven och de olika sekvenserna, hur de har samverkat, om man har nått synergieffekter för att göra det ena och det andra här i världen. Allt ifrån ställa till världskrig till hej och hå. Det är väldigt speciellt då. Och det är väl egentligen inte så mycket att säga mer än att det blev ju en väldig fart på allting på en gång. Och det tackar vi naturligtvis inte nej till. Och det är en jättestark utväxling på varenda bokstav eller varenda sak vi gör nu, och det kommer att bli så mycket starkare, och det är naturligtvis jätteroligt att se och uppleva det här, och att ni nu så att säga når en samverkan även lokalt i det här, och den är tillräckligt stark för att ni ska så att säga våga ta tag i det här. Och då kan väl någon av oss dyka upp då, eller jag eller så, eller Conny eller vem du nu är, och så att säga göra ungefär som vi gjorde på i träpatronsmiljön då, som de var så noga med att säga. Och jag vet inte om egentligen, alltså det där är en mycket, mycket, mycket märklig historia alltså. Det måste vara hårt stacklat. Alltså måste ha riktigt dåliga samveten på sina håll här i världen. Så måste det. Där kan inte vara så kul. Jaha. Och Grand Old Man i konspirationsträsket, ja. Och vad ska jag säga? Vi har snackat klart om det egentligen. Det där är intellektuellt dött. Så det räcker och blir över. Faktiskt. Jaha, och det är för tidigt att utesluta att viruset kom från ett labb,
säger då WHO och inte vem som helst på WHO, utan det är Tedros. Och ja, han har ju jobbat i Umeå också. Han kan ju en del om gensaxar där. Och ja, det är Omni, alla tycker ju att det var ju märkligt. Och ja, och så har vi familjen Wallenberg igen då, gång efter annan. Ja, ni vet ju själva, vi kommer ju tillbaka till det hela tiden. Och någonstans så kommer ju även omvärlden in på dem. Och sen kommer det bli, så att säga, rätt så mycket mer intensivt. Och det kommer bli rätt så jobbigt för rätt många journalister, jurister och så vidare i det här landet, eftersom de så att säga inte har gjort kanske de mest hedervärda insatserna för att verka för samhällens bästa överhuvudtaget. Och ja, det är ju de själva som får stå kastet för de gärningarna. Så är det bara. Jaha, och undersökningarna vid Estonia stördes. Källan är okänd naturligtvis. Och ja, man vet inte vad man ska säga. Det är uppenbart att alla ser att det är någon som försöker störa dykningarna liksom. Ja, vem kan det vara då? Någon som inte vill att det ska bli någon sån där utredning eller? Det är ju en, så att säga, förmedling av optiken som vi inte har sett förut nu. Alltså det är ju skrivet på näsan på folk alltså. Titta nu, vakna. Titta här nu. Så. Och det är det som måste till. Det måste till att människor får ett känsloanslag. Så att de engagerar sig. Så att de vill. De måste släppa fokus på den här slämmiga gröten. Så de får intryckta i alla kroppsöppningar av då prestitution eller vad vi ska kalla dem. Ja, det är ju någonting som har pågått länge. Och som sagt, upp ur hålen på Estonia så kommer det komma en massa saker. Det är också helt säkert. Vi har ett spionåtal som håller på. Och vad ska man säga? Vad har Volvo för egentligen med rikets säkerhet att göra? Förutom att de ägs av Investor som sitter på alla andra. Eller rätt mycket annan företagsamhet som spelar stor roll för länders säkerhet. Som det är liksom. Och man har i Svenska Dagbladet då gjort något nummer av en artikel då om hur går det till när man värvar då en sån här spion eller vad man ska kalla det för. Och det är ju liksom också en sån här grej som är rätt given. Tar man en muta då från en underrättelsetjänst, ja då kan man ju säga att då sitter man ju där alltså. Så då kommer man, då blir ju det en hållhake. Alternativet är att man går till den egna underrättelsetjänsten utan att bli upptäckt och talar om att man just har gjort det och frågar om man ska spela dubbelt åt dem. Det är en variant då. Men ja, de flesta är ju inte riktigt så, så att säga, slipade i den delen. Så det, ja. Ja, men ni förstår ungefär hur tankegångarna går i sådana här sammanhang. Och ja, rysk kulturattaché på jakt efter hemligheter blev utvisad då, och det kan man ju säga är lite sådär faktiskt. Ja, vad hände parallellt till exempel i de här sammanhangen i tiden? Vad var det som skedde? Vem gjorde vad? Vilka syften låg bakom andra förlopp som pågick? Vem hade instigerat? Vad ville man uppnå? Vilken bild ville man skulle förmedlas för att skapa en opinionsmässigt klimat anpassat till den spelutveckling man själv önskade? Alltså korstabuleringen, se sig omkring, vad hände? Vad var det för någonting? Vad var det vi såg? Och så vidare. Och som sagt, det är inte bara Jens Saki som har gjort en hel del konstiga saker kan man tycka, men ja. Det är herr Underlivsporslin som går igen, höll jag på att säga. Men han liker ju den, så att säga, pipen nu då, ska jag säga, i den startfållan. Att han
det ser kärvt ut med Facebook då. Mm. Men det kan ju ingen klaga på. Det kommer inte kunna finnas någon demokrat som kan klaga på att han gör som han gör nu när han säger då liksom att ja, att Facebook dödar människor till exempel så här. Och det går inte att klaga på det, för nu är ju covid-19 är ju så viktig alltså. Och han måste göra något åt det där jävla Facebooken då, va? Mm. Och ja, då blir det gräl mellan Facebook och herr Underlivsporslin helt enkelt. Ett eskalerande tillstånd av animositet. Det är som lite på beställning för någon annan, tror jag. Nästan. Någon annan borde kanske tycka att vilken tur. Man skulle kunna tro att det är riggat. Alltså att det är planerat. Det hon har tänkt till här. Det var ju säck. Innan det kom i påse. Det ser ut att kunna vara så faktiskt. Ja, men det vet vi ju inte något om. Men det verkar hela tiden som att det kommer tillbaka, det liksom metodvalet i det här. Jaha, vad ska vi säga kommer att hända då? Ja, vi kan väl tänka sig att det kommer ju bli svårt för Facebook ekonomiskt såklart. Och, ja, den amerikanska staten är, som sagt, de längst till vänster kommer ju tycka att det blir jättebra om man förstatligar det där. Det kommer ju inte en enda högermänniska tycka, men det kan ju tyvärr inte ja, andra högermänniskor för att de här vänster förstatligar det där. Så, ja, naturligtvis, det är, ja, tråkigt att se för många som tappar sina illusioner, men det är samtidigt bra. Det måste ske nu, och det håller på att ske nu, det går allt snabbare. Många ser att, ja, det här blev ju inte så bra, helt enkelt, och de förstår. Men de behöver mer tydliga exempel, och då kommer ju naturligtvis ett OS. För säkerhets skull. Och det har ju inte hunnit börja än förrän det första covid-fallet upptäcks i den här olympiska byn i Tokyo. Den som dessutom är sexualitetssäkrad för så att inte de här ska bedriva otukt då, eller vad ska jag säga, i alla fall osedligt levande då i samband med den här idrottsfesten som ska gå bakom lyckta dörrar med extra mycket dopingkontroller och så vidare. Och där man nu dessutom har då genomfört ett beslut då på att den här transgender-detet, hennet, ska få tävla i supertungvikt i olympisk tyngdlyftning då. Och det är ju en fantastisk upplevelse. Det måste vara superkul för alla andra. Är det ju då. Ja, vad ska man säga? Det är ju vad det är. Så, fantastiskt. Helt enkelt, ja. Faktiskt, ja, vad ska man säga? Det är... Ja, det kan ju bli ett riktigt västgörande klimax av hela OS-et. Och det ser väl ut att bli så ungefär. Det kommer ju, vad ska vi säga, de här idrotts... Ja, idrott och pengar till exempel. Ja, det är för banalt helt enkelt. Det håller inte i längden. Det är bara så, faktiskt. Och nu har det ju kommit fler sådana här då smittade individer i samband med det här, och det här kommer ju säkert ha en jättekonstig vändning. Det där är så skevt så det liknar ingenting alltså just nu. Och jag vet inte, det är väl kanske så att det ska riktas in något mot någon i det här. Det är ju lite så, det ligger lite i den mediala ordningens förlängning just nu, ska man tycka faktiskt. Det är så. Och jaha, Vita huset, de har då erkänt direkt eller indirekt en sak igen då, att man då har så att säga anvisat Facebook att censurera poster som man anser misshagliga. Ja,
eller misshagliga. Och det är som vi sa tidigare, så det här gäller med statens informationsstyrelse som vi hade, censurbyrån alltså, under slutet på 30-talet, på 40-talet här. De är ju lite, så att säga, det fanns ju redan här, va? Och i USA är det ju liksom en lite annan befolkningsmässigt mindset på det sättet att man har ändå en uppfattning om att det är faktiskt befolkningen som bestämmer. I Sverige är det ju ingen som tror att folket bestämmer ett skit egentligen. Och ja, för det gör ju regeringen, eller, ja, och så tänker man ansträngt, fast de gör nog inte det heller egentligen, så det är nog inte de heller som gör det. Men så länge vi i alla fall har Mello och lite fotboll och skidåker och sådär skit att titta på, så då är det bra liksom, då lever vi nöjda här med det. Ja, inte så att det kunde ha varit något annat eller så, eller något mycket, mycket bättre, men nej, det kan inte vara. Hur som helst då, så har man då i USA inte den möjligheten att liksom implementera det där på det sättet att man liksom, man inför en censurbyrå och så kör man liksom, som det gick bra här med. Det hade inte gått där, det går inte. De hade sagt ifrån och sen hade det skitit sig liksom. Och de har fått, så att säga, närma sig problemet eller ja, frågan på ett helt annat sätt än vad vi har. Där har man, som vi sa tidigare, alltså man har infört då att man har tagit de här privata monopolerna, alltså, så får de köra det här istället, censuren. Då är i alla fall regeringen, eller vad vi ska kalla för, oberoende i den meningen, när det är i förhållande till censuren. Men så har vi ju inte gjort här i Sverige då. Och nu har vi naturligtvis anammat det där då, vi också då, för det inte ska se allt för jävla uppenbart ut. Och vi hade ju faktiskt filmcensur och såna här grejer till för inte så länge sedan. Och som sagt, titta gärna på det på karlnorberg.se där. Och du kan titta på censuren och skriva, eller statens informationsstyrelse, de här grejerna. Och vad de höll på med. Så det här är ju liksom inte något som helst nytt. Inte på långa vägar alltså. Och ja, den här propagangsterverksamheten, alltså prostitutionen, de exponeras allt mera för att folk förstår det här, hur det egentligen har gått till, och så kan vi inte ha det framgent. Det är bara så. Amazon, de får ett godkännande då för att hålla på med en sömnradar då, för att övervaka hur folk sover och ta in information. Och det måste man ju faktiskt tänka sig då, att det måste ju vara bra att Amazon då sitter och kontrollerar människors sömnhygien, håller reda på exakt allting där. Det skulle de aldrig någonsin använda i någon form av enskilt nyttomaximeringssyfte. Det skulle de helt enkelt inte göra. Utan de är helt enkelt på plats på den här planeten för att vara till för allas bästa. Det ser man särskilt när det gäller Amazons arbetsförhållanden, att det är faktiskt ett sånt företag det här. Och man får nästan anta att de här människorna som har drivit den här utvecklingen på det viset, de måste nog nästan ha varit medvetna om det alltså. Det är ju liksom ett paradexempel, om man ska se, om vi säger så här, att det är lite halvdassigt med arbetsrätten när det gäller Amazon. Och nu vill de ha jättemycket mer kontroll på människor. Så borde kunna läggas ihop lite grann sådär och kanske få en ny vinkel på betraktelsen. Det kan vara så. Borde kunna göra i alla fall. Ja, demokraterna och republikanerna förenar sig i att begära att USA invaderar Kuba. Och det kan man ju säga är ju väldigt intelligent gjort. Och ja, eller kanske inte så då. Men hur går det med narkotikatransiteringen med Kuba om man håller på det där viset? Ska man tala om för dem då att de här måste landa här och de måste göra det, och så där får ni inte rucka på liksom. Det där är någonting annat, så de bryr sig inte om det där eller? Ja, nej, det kommer ju inte att fungera. Och det är klart att ska man städa ur den djupa staten på Kuba, vilket då naturligtvis är en rätt så institutionaliserad historia vid det här laget. Ja, det kanske till och med är så att det kan vara nödvändigt att, så att säga,
rensa ordentligt helt enkelt. Det kanske krävs en militär insats för det. Det är väl inte helt otänkbart i vart fall. Men det lär vi få se vad som blir fallet. Det är ju samtidigt så att det här har man ju vetat om under väldigt, väldigt lång tid. Alldeles garanterat på det viset. Så då, ja, man har väl inte väntat till nu helt enkelt i den meningen för att vidta mått och steg för den vidare utvecklingen med den roll som det här spelar i det större eller bredare spelet. Så. Och ja, nu är de i alla fall eniga på, över gränslinjen då, eller mittgången, att det är nog en bra idé då. Ett antal, alltså naturligtvis inga majoriteter, men det finns alltså ett antal republikaner och ett antal demokrater som tycker att det är en fin idé att invadera Kuba just nu. Och samtidigt som oroshärdarna i resten av världen också eskalerar nu här, för att det här så småningom ska kulminera. Och den tiden lever vi nu och den får vi uppleva. Och det kommer inte att bli något tredje världskrig. Inte ens om den djupa staten anstränger sig aldrig så mycket kommer det att hända. Jaha, man kan väl säga som så att Börje Ekholm, han var glad då för den här Verizon-orden. Och man vet inte vad man ska säga om det där egentligen. Det här är ju liksom... Ja, alla ser ju att Westberg kommer någonstans ifrån, eller Westberg, och ja, från Ericsson liksom, och kanske känner Börje, men vem vet, och så vidare. Så här, det här är ju liksom inte ens taskigt spelad teater. Det är ju liksom en, ja, det är som en treåring där ska göra trollerikonster liksom. Det är jättebra helt enkelt, ja. Och Trump, han vet ju inte om de här sakerna heller, alltså. Han har ingen aning om det här. Här är liksom listiga Börje och listiga Jakob och... Ja, de har ju lurat Trump här, alltså. Helt och hållet. Men alltså, ingen på hela underrättelsekollektivet klarar av att googla Ericsson. De känner inte till företaget, nämligen. Ingen aning. Visserligen sa Pompeo någon gång att det hade någon betydelse, men nej, det är nog inte så viktigt. Eller så är det ju viktigt, och det här är en stor teater. En stingoperation som är ägnad att skapa den optik som gör att människor kan kliva vidare i sin egen utveckling när de konstaterar att deras tidigare känslogrundande värderingar inte längre var värda att hålla fast vid. Så kan vi säga. Det är okej. Ja. Och ja, det är ju samma hoppiga tankekedjor i de här grejerna som vanligt. Vi kunde ju konstatera att det här inkluderar ju allt från Bernie Madoff till jag vet inte vad. Och så är det alltid då, liksom. Det är inte Black Eagle Trust Fund, så är det något annat. Så. Och Trump, han kände till BlackRock för övrigt. Det var fortfarande många som inte riktigt begriper det där. Det är så bara. Han kände till det där. Och ingenting skedde av en slump faktiskt. Jaha. Dags för Ekholm att stänga av förlustkällan, tycker man på Dagens Industri. Och det gäller dotterbolaget Digital Services. Och det går ju lite smått med det där i Kina, kan man säga. Och ja, vi har väl postulerat ungefär hur vi tror det här kommer gå till. Och när man från amerikansk sida flaggar för, eller till och med så här, ifrån demokraternas sida i den amerikanska inrikespolitiken. Man pratar om de här monopolistföretagen, eller monopolföretagen, som har så stort, alltså otillbörligt stort inflytande över den amerikanska opinionsbildningen och den amerikanska informationsförmedlingskontrollen. Det kan man ju tänka sig är sådär. Men vänta lite då här. Om man nu säger att man ska stycka upp då de här bolagen, för de har för mycket makt alltså. Då måste man tänka så här. Men vänta nu här. Om de har så mycket makt som man måste tycka upp. Vänta, hur blir det då med de som har telekominfrastrukturkontrollen?
Har de mindre makt? Nej, kanske de inte har. Då kan man säga att opinionen är så att, är så att säga redan färdigkrattad för en lättare uppstyckning. Så kan man säga. Ja, för det går liksom inte att stycka upp YouTube och Facebook och de här, eller förstatliga dem. Med mindre än att vissa andra som håller på med kraftförsörjning och telekom till exempel kommer att vidkännas vissa förändringar. Det kan man nog vara helt säkra på. Och att de här då skulle komma undan på sin neutrala post eftersom de är globala, det tror inte jag syns som någon direkt, eller ses som någon direkt tillgång. Jag tror det snarare betraktas lite som något av en belastning faktiskt. Man skulle kunna tänka sig det i alla fall. Sådär då. Och ja, men det var i alla fall väldigt bra siffror för Börje då. Och det kan man väl behöva då när man ska resa från Kina. Det är ju långt hem och de kanske vill ta hem grejer. De kan inte bara kanske fortsätta flyga ner och ta hem teknologiska hemligheter ur olika, ja, olika laboratorium där de håller på med forskning på, med gensaxar och sådana grejer. Det kan de inte hålla på med så länge till. Så. Det blir som det blir, kort sagt. Jaha, och när det gäller då Trump så tycker han att det här är ju, det var ju sån här hearing då med, när det gällde då det här valet, och då tyckte ju han liksom i stort sett att om det nu är så här liksom, vad är det ens att vänta på? Arizona vill ju då dra tillbaka sina elektorer då och så att säga göra klar den här genomgången eller revisionen ordentligt då på forensisk grund. Och det här är ju naturligtvis någonting, eftersom det här är en stingoperation, så har man naturligtvis inte tagit några risker. Man har hela tiden sett till att hålla alla nödutgångar observerade i de här sammanhangen. Och det innebär ju att militären har ju varit på bollen i en rad olika sammanhang också. Och det var väl exakt vad vi sa från början skulle vara fallet. Och sen har vi då tyckt att det vore kanske bra att slippa ha den, så att säga, en öppen militär inblandning på det viset, utan så att säga låta opinionsbildningen ha sin gång, för det kommer bli smidigare på slutet då. Slipper man det här jävla chattret om att det är Donald Trump som har lagt sig och gjort det här, och han själv är ju noga med att förstärka då intrycket av att det är inte jag som har gjort det här, utan det är de här distrikten eller de här countryna eller delstaterna eller vad det nu är för någonting då som har gjort de här insatserna. Det är inte han alltså. Och det gäller ju så att säga att hålla de opinionsbildningsmässiga rågångarna lite klara i de sammanhangen, så att folk liksom ser saker ur rätt perspektiv och inte tror att det är bara för att jävlas bara från början. Det var inte så att de här demokraterna, de hade aldrig tänkt att fuska. Whatsoever. De har aldrig gjort det förut. Och någon djup stat finns inte, och så vidare och så vidare. Lite svenskt alltså. Sådär. Ja, men nu tycker Donald Trump då att det finns väl ingenting att vänta på. Det är, ja, varför vänta på den här desertifieringen överhuvudtaget? Ja, nej, men optiken är vad den är, och optiken är det som avgör hela utvecklingen och utvecklingshastigheten i det här. Och därför måste man så att säga vänta i det så. Det kan man ju säga, men det kan man ju också säga, det där är någon, för någon, eller på något sätt lugnande för dem som är lite osäkra på, de har inte det lugnet och inte det tålamodet för att räkna tillräckligt klart på utvecklingen ur olika perspektiv. Så kan man säga. Det är många som är stressade nu och tycker det måste hända någonting. Och ja, någon skrev en artikel, vem är Carl Norberg, mannen som klär sig i konstiga kläder, höll jag på att säga, men skottsäker väst står det här, det är så att säga, skottsäkerheten kommer väl mer inifrån kanske då, även om det för all del finns västar man kan stoppa saker i, sådär, så kan det vara också. Ja, nu är det Havanna-syndrom även i Wien, och vem kan det vara som gör något i det här? Och Havanna är ju då på Kuba, och där hade man en massa konstiga energi som rörde sig i luften. Ja, och
Ja, det var inte de här vanliga andliga dimensionerna som förändrades. Det var något annat då alltså. Och vad det här var för någonting, det vet vi inte. Vad vi kan vara helt säkra på, det är att det är den djupa staten som har varit i farten. På ett eller annat sätt. Eller möjligen kan det till och med vara så. Det skulle kunna vara så. Att man från den sidan som bekämpar den djupa staten internationellt kan ha gjort de här insatserna. Det ska väl inte helt uteslutas, men det är föga trovärdigt ändå. Alltså. Däremot är det som sagt mycket mer trovärdigt att man själv har gjort det för att skapa en så att säga pivot eller ett anslag eller ett momentum för att då beskylla Kina och Ryssland för att vara ociviliserade, korkade, vildar och barbarer och så vidare. Och det är ju lite sådär samma gamla vanliga modus operandi hela tiden. Vilka som kan anses världsledande på att hålla på med Rysslands hets, det tror jag vi alla har klart för oss. Och när det gäller då Navalny och Carl Bildt och så vidare, så här, det tror jag de flesta börjar haja nu. Och, eller ända bak till ubåtarna och, ja, eller ända bak till 1800-talet. Så, där, så det är givet helt enkelt, det har vi pratat om. Och som sagt, det moderna underrättelsetjänstkollektivets framväxt är intressant att kunna lite grann om. Och det finns en föreläsning på YouTube om det, och det känner ni till. Be era vänner titta och fördjupa sig i det där. Det är bra faktiskt. Det här Havana-syndromet, det är ju vad vi pratade om nyss också, lite grann kopplat till det. Vad gör de på Kuba? Varför gör de det? Hur har Kubas roll sett ut genom historien över det kalla kriget när det började? När var revolutionen? Vad hände parallellt då samtidigt? Ur andra perspektiv kom det fram några andra så att säga polaritetskulisser, uppstod de och hur har det här spelats ut? Och man får nästan vara lite trögfattarförening alltså av svensk medborgarskap för att missa helt nu. Det är så. Men nu går det bra. Nu går det bättre än någonsin. Det är en jävla skillnad. Det ska gudarna veta. Och det känner naturligtvis den djupa staten av här i det här landet. Och uppkäftighetsgraden är ju som den är. Och ja, vi får väl säga Kaj Ahlmarkus, han briljerar ju på sitt säregna vis. Och ja, som sagt, han är ju ingen stor miljövän i den meningen. Han konsumerar ju kilovis med fernissa för att inte framstå som vad han är alltså. Han är ju värre än en gammal skärgårdskryssare vid vårrustningen en gång i tiden. Ja, Sverige måste få en ny mineralpolitik, och då avser vi inte främst då Kaj Ahlmarkus sminkåtgång. Utan det handlar mer det här med gruvor och vad de egentligen gör för någonting. Och det här är ju någonting som Sverige har hållit på med länge. Länge. Så. Och ja, det är ju lite sådär, en anledning till att man skeppar iväg då landet då på det viset utomlands. Ja, men hur mycket ska man skeppa iväg och varför? Hur mycket behöver det här landet egentligen? Och varför? Ja, är alla överens om hur det är, då är det ju liksom, då får det ju bli så. Men det är inte så jättemånga människor tror jag egentligen som sätter sig in i det här. Och det här har ju att göra med prisbildning och prisbildningsmekanismer och det här. Och det är ju en verksamhet som är mycket tvivelaktig i ljuset av att pengar är vad de är och innehåller ett pris i sig själv för sin blotta existens alltså. Det där är ju någonting helt konstigt. Och ja, i slutändan blir det ju så då naturligtvis att det kommer ju gå åt en väldig massa räntekostnad i de här sammanhangen. Och den som vinner på den här hanteringen då till större delen, det blir ju till slut ändå bara den som skapar pengarna. Och sen kommer ju frågan då i övrigt då, hur mycket så att säga ska någon äga av ett land för att det ska vara ett land längre? Och vilket ansvar ska ligga på någon som äger land? På Bo Jonsson Grips dagar, då var det ju liksom en rätt så försvarlig landklubb som han ägde. Så där. Lite mer än vad någon annan har ägt i alla fall. Kanske överhuvudtaget. Det där är ju lite speciellt. Det måste ju folk börja tänka till på här. Och de här globala företagen är ju liksom, det är lite lön på hemmaplan för de som jobbar, men i övrigt. Nej.
Det är inte så mycket. Så vem gynnar det där egentligen? Miljöeffekterna, det gynnar ju folket såklart. Eller så gör det ju inte det. Och väger man in en rad olika perspektiv i den frågan så att säga, eller de frågorna, ja då kanske det ser lite annorlunda ut helt enkelt. Och det är klart att man kan väl nästan säga så här att det finns ju inte en annan anledning att gruvnäringen ska drivas av någon annan part än samhället och för samhällets bästa. Vi kan ju liksom inte ta bort marken under fötterna utan anledning. Det går inte. Och ja, vi är duktiga på, och nu måste vi verkligen göra någonting om det här med Sverige som mineral- och gruvnation då. Och vi är väldigt duktiga på nationell klimatpolitik, va. Och ja, vi kanske ska ägna oss lite mer åt det ena. Och kanske ge fan i hålla på och slaska runt med den intellektuella och moraliska ohederligheten som främsta ledstjärna. Det börjar väl bli dags för det nu, va? Det börjar väl bli dags för det. Och ja, naturligtvis måste Karl Marcus hållas med sminket, alltså, annars funkar det ju inte. Jaha, och i det sammanhanget så har SVT valt att gå ut och prata om ja, gruvverksamheten i Norberg, och den är ju märkligt. Och Sala silvergruva och de här grejerna, det är ju lite speciellt ur det perspektivet att den verksamheten var ju stor, alltså det var ju en riktig, men det hände någonting där, alltså på 80-talet precis, som gjorde att det liksom dog tyst. Det bara blåste bort liksom sakta. Tyst. Försvann det. Det verkar inte bättre än att det är någon som vill att det här ska upp i ljuset av verkligheten. Och det kan man ju tycka nog förmodligen inte sker utan en rätt så rejäl underliggande anledning. Faktiskt. Och en sak kan vi vara helt säkra på i alla fall, det är att det har grävts mer än vad nästan alla människor tror. Och inte bara lite grann alltså, det har grävts en hel del mer alltså i det här landet. Och vad finns det egentligen där nere? På så vis. Är det bara fyllt med vatten överallt? Var det inget sånt här eget nyttointresse som kom på att nej, vad fan. Vi tar vara på det här istället, vi gör så här. Ja. Vi lär bli varse den saken, om vi säger som så. Och ja, vad ska vi säga om det här med Syrien nu? Det är dags att nyckeln till det här med Syrien, det är ju så att säga att man har en dialog och att man kommunicerar. Och att man då från svensk sida till exempel hela tiden håller på med de här trakasserierna och kallar då till exempel Kina, nu gör vi inte det med Kina så mycket för det tycker ju inte Investor är någon höjdare att vi kallar dem för ja, otidigheter och liksom lågtstående moral och diktatur och allt vad det nu är, vad en kultur som är bedrövlig och så vidare och allting vi gör är fantastiskt och när man så att säga tar den typen av begrepp i munnen eller använder det, då får man ju naturligtvis gjuter man ju kanske inte in det största förtroendet för den vidare kommunikationen med den parten man pratar om eller talar om då i de här sammanhangen. Och det är ju lite signifikativt för så att säga västerländsk press och västerländsk media i de här tiderna. Det är ju hela tiden det, alltså det stigmatiseringen är ju lite grann samma princip. Hur kan man ens få för sig att det här förbättrar kommunikationsklimatet? Det gör det ju givetvis inte. Och ändå vidhåller man och framhärdar i att bedriva den typen av retorik. Vad är det man vill egentligen? Det är ju uppenbart att man inte vill det man säger eftersom man använder en retorik som är direkt kontraproduktiv. Det fattar ju vem som helst.
Det är ju så. Där kan man ju nästan säga så här också. Har man inte begripit det förr så begriper man i alla fall då att det här kan de ju för fan inte mena allvar med liksom. Inte ens en åsna på Dagens Nyheter med stora öron liksom. Kan tro på det där. Det går ju inte. Men så efterbliven kan han väl ändå inte vara, va? Det verkar ju helt otroligt. Det är undligt helt enkelt. Det är ju naturligtvis inte undligt. Men det här har som sagt varit i säck rätt lång tid innan det kommer på sig dessutom. Det här är noga planlagt sedan länge. Det kan inte vara på något annat vis. Så här idiotiska som de framställer sig nu från den djupa statens tidigare opinionsbildningssida. Det är de helt enkelt. De säger, här dumma kan de inte vara. Det är bara så. Och nyckeln till lösningen i Idlib är att Turkiet och USA ska erkänna meningslösheten i att fortsätta den som bas för en anti-Assad-aktivitet och slutligen ge upp sina drömmar om regimförändring i Damaskus. Och det kommer ju inte gå över natten här. Det kommer kräva betydande diplomatiskt samarbete från alla berörda parters sida, inklusive Ryssland. Och nu har man då öppnat upp då i det här sammanhanget och för att man ska kunna röra sig på ett lite annorlunda sätt. Och man kommer ju inte behöva bekämpa den djupa staten på samma sätt som man tidigare har gjort nu heller. Den spelfasen är ju så att säga över i samband med tillbakadragningen från Afghanistan i det här. Och det här kommer att lösas. Det här har ju tagit rätt lång tid alltså. Men det är också mycket saker som ska vägas in i det här sammanhanget ur andra perspektiv. Och som ska samverka då för att få en gemensamt föredragen lösning i det här spelet. Jaha, och evenemangsstöd införs. Nu ska hjälpa arrangörer i kris här. Det är ju fantastiskt roligt naturligtvis och det var bussigt. Och jag vet inte. Det är väl kanske så att många uppfattar att bröd- och skådespelsindustrin är oerhört viktig. Till syvende och sist och till slut, nedersta raden i bokslutet, så kommer allihopa kunna konstatera att det där kommer inte vara lika viktigt framgent. Det kommer inte att bli så alltså. Nej, faktiskt. Och jag vet inte. Det är väl kanske jobbigt för många att konstatera att det som man tyckte var så roligt och så vidare inte ses som så roligt av lika många längre. Så, faktiskt. Jaha, så enkelt kan idrottare dopas ofrivilligt och det är ju lite sådär, ja, man kan ju säga så här att det... Om man läser lite deckare då kan vi säga istället, så konstaterar man ju då att det finns massa sätt att förgifta folk hit och dit. Och det kan man ju kalla förgiftade, det kan man ju vara liksom lite olika saker. Man kan ju ha olika substanser då som man för in i kroppen på andra människor på olika sätt. Genom vätskor eller genom påstrykning på huden eller vad det nu är för någonting. Och det här kommer ju sen kunna ge utslag på en test då, till exempel. Och då har man kommit på då att man kan då ofrivilligt dopa sina medtävlare då. Och det har man säkert kommit på för rätt länge sedan om man säger som så. Underrättstjänsterna har hållit på att förgifta varandra, eller ja, förgifta folk rätt så länge i alla fall. Och förmodligen så hade nog någon... Men man skulle kunna tänka sig att det fanns ju spioner i öst till exempel. Ja, men ni fattar själva då. Nu har man ju gjort optiken sån att nu är det ju egentligen bara så här att det handlar om nu om man åker fast för någonting och stoppar i sig grejer. Så handlar det ju egentligen bara om att någon ska kliva fram och ha en hållbar story för hur vederbörande är förgiftat. Den som man ertappas med och har det här preparatet i kroppen. Samtidigt sker det här alltså i ljuset av gensaxar och lyckta dörrar. Och som sagt, och då när den här transgender-hennet då ska få vara med på i supertungvikten på damlyftningen där, då kan man väl säga så att det är lite upplagt nu för att det här ska bli någonting mycket, mycket, mycket speciellt alltså. Ja, och ingen publik. Ja, det kan bli
speciellt. Det är helt säkert. Det är helt, helt säkert. Ja, vi kan väl ta och prata om de här demokraterna i Texas som rymde då för att inte behöva vara med och rösta igenom de här vallagarna då, eller förändringarna där som gör att valsäkerheten stärks. De flydde ju då istället då och de glömde ju ta på sig covidmaskerna när de satt i det här planet då med de här ölen som alla såg så moleriskt. Hur man fick nästan intrycket att det var riggat för något vis på något så liksom, eller så. Och var det inte det då så hade du i alla fall den märkliga turen med sig, om man ska säga, att ett antal av de här då fick covid i samband med det här, säger man då. Mm. Och sen blev det två till också, så nu är det fem alltså. Och Kamala Harris har dessutom träffat de här. Men hon tänkte inte själv isolera. Mm. Vad kan det bli av det, tror du? Ja, det kommer nog bli någon form av begränsning för någon i något avseende. Så kan det ju vara, kanske. Och det i sin tur kommer kanske kunna skapa effekter som påverkar annat. Det kan ju vara så. Det ska inte uteslutas att det är så. Alls. Och ja, sådär. Ja, Marcus Oscarsson. Den optiken är bara vad den är. Pandemin. Glada nyheter i kampen mot antivaxarna. Ja, här är sifferbevis för folkets besked, skriver Marcus. Ja, det är ju Marcus, ja. Och jag vet inte. Jag trodde jag väl aldrig i mitt liv jag skulle sitta och läsa högt från hans sida på internet, men det är ju värt det nu alltså, för det är en mycket säregen situation som landet nu befinner sig i. Och vi ska minnas Marcus som den han var i de här sammanhangen, vilken roll han spelade. Han kommer utgöra ett mycket starkt varnande exempel till, ja, man ska säga, han kommer verka för avhållsamhet från intellektuellt övermod i befolkningssjälen. På så vis fyller han en mycket viktig roll just nu. Och jag bara läser innantill helt enkelt. Antivaxarna jobbar heltid med att försöka lura i folk att vaccinet är en bluff som alla bör säga nej till. Men en jättestor majoritet av svenska folket har på tydligast möjliga sätt, på tydligast möjliga sätt sänt signaler till antivaxarnas bluffrörelse att man tror mer på världens främsta forskare och experter än på okända personer i sociala medier som har YouTube-bevis för att vaccin är till för att kontrollera mänskligheten. Ja, nu är det väl som det är helt enkelt. Och jag vet inte vad man ska säga, men nu kan han inte panta in så himla mycket mer. Faktiskt, så hans roll måste på något vis vara i avtagande nu. Det här är ju liksom, ja, vaccinet är en bluff som alla bör säga nej till. Antivaxarna lurar i folket det, jaha. Ja, vad ska man säga? Är väl, ja, som sagt, vi tycker att Marcus är en liksom bra figur så på det viset att det skapas ju en del, så att säga, tankar och snudd på, jag har ju gått så långt nu så att man måste börja fundera i termer om att han liksom, varför göra sig själv till en sån jävla karikatyr från början för egentligen? Kan han verkligen mena att han skulle, så att säga, på ett djupare plan då kanske göra ett känslomässigt anslag hos människor och få dem att reagera, reflektera? Kan de verkligen? Nej, det kan de nog inte ha gjort alltså. Jag menar, det första, det är som vi har sagt 100 miljoner gånger liksom, att men snubben ser ju alltså, han ser så konstgjord ut så det är ju något helt makalöst alltså. Det måste man ju ha haft
Okej, det finns ju, visst, absolut, alltså det finns ju rätt mycket nördiga, ja, så att säga, om vi ska säga, inom media på det viset, som ska uttala sig om då hur, vad som är rätt och vilket signalvärde och så vidare, de här som håller på med medial träning och så vidare. De, det är ju liksom så på rång och det här gänget, alltså det är ju, ja. Det, ja, om man säger som så då. Man är inte först i kön på skoldansen, om vi säger som så då. På det viset. Så det, men ja, men det här är ju faktiskt, det är ju en karikatyr alltså. Är det ju. En riktig karikatyr. Och nu drar de till sådär, så att det, ja, det är ju, den här optiken är vad den är, och den går inte att missa helt enkelt. Det är bara så. Och det kan man väl tänka sig att den öppnar man väl på en gång då då. Och han behöver kanske inte så där jättestark handledning. Han kan nog tänkas vara liksom stress, en stressad själ. Alltså det är liksom ingen, det är väl ingen snack att han, ja, liksom har väl tjackbundar tempo i alla fall. På, ja. Så det. Nej, det där är så konstigt. Men ja, det blir tydligt i alla fall. Och det, han fyller sin roll. Gollum också, så det är bra. Kan man ju tycka. Mm. Och i, ja, det här med övervakningen i cyberrymden. Det är ju vad det är. Och som sagt, det är ju inte de här programvaruföretagen som håller i det här på något sätt. Och det ville liksom till att man hade koll på Ericsson när det amerikanska presidentvalet 2020 gick av stapeln. Annars hade hela den delen, eller hade allt det här varit omöjligt. Det hade inte gått att exponera den djupa staten utan den kontrollen. Och den kontrollen i sin tur är alltså en samverkande grej utifrån IRS och SEC. När man då drar in Ericsson i den här svarta pengartvätten, höll jag på att säga, men svarta pengar och tvätta pengar. Och ja, det i sin tur hänger ihop med valet, och valet i sin tur hänger ihop med coronan som verktyg för att kunna göra den här jättefuskgrejen som man visste var planerad redan innan från Donald Trumps sida. Och, men det här är ni ju rätt inne på nu, och men det kan ju vara bra att säga det för den sakens skull. Och ja, det är väl lite speciellt, den här australiensiska Kate Hopkins, eller Katie Hopkins, hon kallade nedstängningarna för den största bluffen i människans historia, eller mänsklighetens historia, och vägrade bära munskydd. Och nu fick hon sparken då från den här fantastiska, ja, vad det nu, ja, dokusåpan då alltså. Och hur synd det nu var eller inte, men det är ju också en optik som är, ja, den är ju rätt så stark. Man kan ju säga att hon är ju beredd att stå för det då. Och Marcus, han står för någonting som uppenbarligen verkar vara det helt omvända då. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt. Någon av dem har ju förmodligen fel då alltså. Så kan man ju säga. Antivaxarna och de på den djupa statens sida, de tycker ju inte samma sak. Och det kommer visa sig vem som har den bättre beskrivningen av verkligheten. Jaha, Ted Cruz, han tycker ju då som sagt att Vita huset ligger i sängen med Facebook och Big Tech om gällande den här covid-missinformationen. Han håller ju med då naturligtvis med Joe Biden nu. Och då finns det ju absolut, vad ska någon säga nu då? Det är ju jättetråkigt det här. Och sen när de är så där stygga och dumma, då måste de absolut styckas upp alltså. Eller sättas under statligt förmyndarskap. För så där kan man ju inte ha det. Och det kommer ju som sagt att gälla andra då också. De kommer ju liksom inte undan den lilla effekten. Så, det kommer ju bli bra. Och ja, som vi sa, det handlar ju om att det blev uppenbart att Big Tech blev då som den gamla djupa statens informationsstyrelse här i Sverige. Och som sagt, en sak på Trumps lönelista, det, ja, när Ted Cruz säger det så, då måste fler vakna upp.
Och det gör de ju nu. Det är så. Och i Maricopa County så har man då hittat ännu mera sätt. Och det är som vi har sagt tidigare. 100 gånger. Alla de här sätten som de har hittat på för att fuska. De är några stycken alltså. Det är, noga räknat skulle jag säga så här. Om man visste att det här skulle komma, då hade man nog fan sett till att ha kontroll på alla möjliga sätt. Det verkar ganska bra att ha det då alltså. Mm. Och då har man nog fan fått uppfinna några sätt till som inte fanns tidigare. Och sen har någon uppmuntrats i det här. Det kallas för brottsprovokation. Och det är tillåtet i USA. Att så att säga plantera bra idéer hos sin omgivning. Så att de så, är så duktiga på att hitta på vad de ska leta och så vidare. Och de här, ja, det blir ju lite som han Burling där med kryptorna. Alltså. Kanske inte knäckte fullt så mycket krypton som det gjordes gällande. Men kanske hade mera, eller omgivningen kanske hade mera tillgång till de teknologiska enheterna då, om man säger. Mm. Sådär. Faktiskt. Men det är inte det här går ut på i den meningen. Det här går alltså ut på att förklara för folk hur det faktiskt ser ut. Och vad som har skett tidigare. Det här är ju ingen nyhet på det viset. Jaha, då kommer man då just det här Fulton County då. Så, eller det är ju, ja, vad ska jag säga, det är Maricopa County med de här olika metoderna då, nya. Och i Fulton County så, ja, vad ska man säga, där begär man nu helt enkelt att alla Georgias counties ska då ha en forensisk undersökning. Och det här är ju någonting som kommer bli hur stort som helst då, och det kommer ju hålla på ett tag och det ska fightas i domstolar med näbbar och klor då naturligtvis. För det är ju inte så att säga, ja, det är inte lätta penningböter alltså, med någon dagsbot så där, som finns i bakändan på det här nu, utan nu är ju till och med såna här i vallokaler och sådana där, de har ju liksom rätt så dryga straffrättsliga påföljder att vänta sig som en konsekvens av vad de håller på med. Så det är klart att det kommer ju inte bli någon höjdare för många, det är ju helt säkert. Och ja, vi får väl hoppas att det inte går för jävla illa för jävla många då. Och ja, man har från någon i Maricopa County då, så har man ju då lite sådär syrligt sagt i alla fall. Och det kan man väl också säga då att till och med de här då gjorda förändringar, de var ju en forensisk undersökning på några ställen i alla fall trots allt. Och nu har det ju gått så långt eftersom man har gjort det här igen då och man har varit framhärdad då liksom i det här. Och det innebär ju det liksom lite grann då att det blir lite älges då, och då reser sig frågan hur det då egentligen kommer sig att man påstår att man inte har upptäckt de här valfusken tidigare med den forensiska undersökningen. Hur kom det sig att den missade det här egentligen? Och det innebär ju i sin tur då att man har ju vetat om att den här falska forensiska undersökningen ska äga rum. Och det är ju spantat för det också. Man har ju liksom så att säga tagit höjd för det utfallet, att de ska komma fram till det. Och det ska visas hur det här har gått till optiskt. Optiken ska vara klar alltså. Och nu kommer den här frågan då istället. Om man hittar så många fel då med de här röstningsmaskinerna och processverksamheten i Maricopa, att det är ju den stora frågan egentligen, hur kommer det sig att man inte upptäckte det då? Vid första forensiska undersökningen. Det blir ju en jättekonstig fråga nu. Och svaret på den, det är ju liksom, det blir vad det blir alltså. Och det är inte så mycket ord om. Men den optiken är ju, det är klart, det fattar ju vem som helst då att, ja men vad fan, har de riggat för att täcka för ett valfusk? Då vet de väl för fan om att det är ett valfusk. Det klarar folk av att räkna ut.
Och då blir det ju liksom lite tydligt, mer tydligt ändå då. Och där är vi nu alltså. Jag menar, hur fan kommer det sig att de har en riggad valfuskundersökning? Vem kommer på den idén och varför? Vad kan tanken med det vara? Det är ju lite speciellt. Och de har ju klivit i alla de här saxarna hur mycket som helst. Det är inte bara gensaxar här. Utan de här tar väl knähöjd ungefär och är rätt så starka. Skulle man kunna säga. Ja, ja. Och det är alltid som vanligt då med toppkonservativa Facebook-sidor med daglig trafik i miljoner har sett en 75-95% trafiknedgång sedan 2016 års val. Och det var ju förargligt. Och de har alltså spelat censurbyrå helt enkelt då, Facebook. Och det här är ju någonting man har haft koll på under lång tid naturligtvis. Det här är också spelat. Och ja, det är nog ingen av de här herrarna som egentligen tror sig ha något förmannaskap i någon egentlig mening sedan rätt lång tid tillbaka. Och det här måste spelas i den takt det måste spelas för att människor ska kunna ta till sig den optik som signalerna ger i det här. De måste få den bilden helt enkelt. Och vad som händer med Facebook, det återstår väl att se. Men som vi har sagt så har vi nog svårt att se att de gör någonting annat än så att säga, fortsätter med den här. Men sätter den här klumpedunsen under någon form av kontrollsystem eller funktion då. Och det skulle man kunna ha ett internationellt organ till också. Och sen kan man ju då låta respektive länders underrättelsetjänster titta på den här hela tiden. Det gör väl ingenting. Sådär. Och i den meningen att man har då reviderat underrättelsetjänsterna och gjort dem till någonting som faktiskt gynnar samhället och inte enskilda vinstmaximeringsintressen som det har varit fram till nu. Jaha. Och det är rätt många människor som söker medlemskap eller så, men medborgarskap i Norge. Och det är ju en intressant grej det här alltså. Det är ju lite speciellt. Det är ju lite speciellt det här. Norge är inte med i EU. Vilka rättsliga aspekter hamnar det här under egentligen? Kan det här användas på något sätt? Kan det vara bra för svenskar i allmänhet? I den meningen. Kan det bli ett rättsligt andrum, rådrum, som en konsekvens av det? Det är ju inte exakt det vanligaste att svenskar söker dubbla medborgarskap i grannländerna. Det kanske man ska tänka på. Den här idén med att så att säga öka samarbetet mellan Norge och Sverige och kanske Danmark och Finland. Det innehåller nog en hel del parametrar som faktiskt har bättre effekt än vad man kanske först tänker sig. Så. Men för all del, vi måste sopa vårt. Så är det också. Men framgent så ska man nog inte släppa det här helt och hållet. Jaha, och Bill Gates och George Soros, de enligt uppgift så teamar upp sig då för att köpa ut coronavirustestutrustningen, eller företaget då. Och ja, det måste ju vara en framgångssaga. Det kan man väl säga. Men som sagt, de där två är inte någonting annat än skyltdockor. De är galjonsfigurer. De har inte så mycket att säga. Och Gates, han är väl på väg upp i Epstein-sammanhang så det räcker och blir över. Och det finns väl inte så mycket att säga egentligen om den saken. Jaha, i Kina har då 500 000 kineser eller mer då har skrivit ett brev till WHO och begär då att man ska göra en undersökning i frågan om det här med ett amerikanskt labb som kan ha läckt det här. Och ja, det är ju förärligt om det är så också.
att det kommer från fler ställen också. Det skulle ju vara oerhört förargligt att det kommer från flera ställen samtidigt. Det vore ju olyckligt. Faktiskt. Och det är väl ändå så när det gällde den här finansieringen av Wuhan Labbet, så var väl ändå, ja, vad ska jag säga, Tedros var inblandad kanske, och ja, jag vet inte om han, Fauci kanske var inblandad. Kanske det, kanske. Ja. Och ja, gensaxer hade de allihopa i alla fall då. Och det blir ju lite grann av, tänk om allt är en konspiration. Ja, tänk om det är det. Tänk om det är det. Jaha, och den här, som sagt, donnan, eller gubbjäveln då snarare, som har då blivit kvinna, och han ska nu tävla i supertungvikten, och jag vet inte, man bestämmer alltså det från OS, och vi kan väl säga att ja, det är den totala farsen. Det är en förnedring, och jag tycker inte det är bra på det viset, alltså, för jag tycker ju, det kan ju vara lite roligt med idrott sådär, men även om jag begriper att det är inte så jävla viktigt liksom. Men, ja, men man kan väl säga så här att det går ju inte så mycket längre nu när det här transsexuell biologisk man att tävla i Nya Zeelands väg och vägna då i kategorin tyngdlyftning supertungvikt för damer. Alltså det, ja, jag menar, det är ju marknadsgyckel bortom, det är bara skäggiga damen som fattas liksom. Det är ju liksom, det är den nivån alltså på det här nu. Och det är naturligtvis tanke bakom det. Och man kan väl säga att i någon mån så kan man också tänka sig att som ett land eller en stat att spela med i den här teatern, för vad då liksom? För vad? Ni ska ändå bara nyttja enskilda nyttomaximeringsintressen. Varför ens spela med i den här jävla tramskulissen? Det har ju aldrig någonsin ens varit någonting annat än teater det här. Det har alltid varit korrumperat, det har alltid varit infiltrerat och så vidare. Riggat, fuskat. Det är barnsligt att tro något annat i de här sammanhangen. Det är ju så naivt. Så. Och ja, det måste ju bli någon form av ändring i den delen. När det gäller andra fasen, klar vid kontroversiell damm i Etiopien, så kan man väl kanske nästan säga att ja, ABB är ju vad det är då, i de här sammanhangen, och det är väl egentligen inte så mycket att säga i så mått då, när det gäller ABB i alla fall. Och man kan väl säga lite om Etiopien kanske. När det är, ja, världens största damm bygg i Kina då, så ja, schweiziska ABB, svensk-schweiziska ABB med och sätter hastighetsrekord i sin del av projektet. Och ja, man bygger alltså el eller kraftförsörjning eller kraftnätet då. Och vad ska vi säga när det gäller det här historien i Etiopien, så är det ju precis samma som det alltid är. De sätter sig på de strategiska förträngningarna. Om de så gäller kraftförsörjning eller om de gäller informationsflöden, det spelar liksom ingen stor roll. Det är de kranarna helt enkelt som de kan stänga av och växla om strömmar till och så vidare. Det är ju liksom alltid, alltid, alltid samma sak. Och om de var tvungna att skita ner sig riktigt då har de blivit tvungna att sno lite mineraler och såna här grejer då. Men det låter de helst bli. Förr i tiden var de så jävla skitigt, så var de tvungna att hålla på med den där kladdjäkliga oljan också. Det är ju liksom mycket bättre att sitta och nypa mellan på bara stålan. Då behöver man lite smutsig och så här. Ja, och dessutom kan man ha mycket högre utväxling på sina insatser. Det är ju rätt så bra tycker de. Ja, i Finland då har man hittat en ubåt nu nyligen här från andra världskriget. Och möjligen är det väl så att i den här ubåten finns det någonting. Eller i samband med den här ubåten finns det någonting. Och en sån enkel grej skulle man ju kunna tänka sig då, att den ligger på botten av en anledning, så den hamnar väl där av en anledning då, kan man tänka sig så. Och det kan ju vara någon annan som ville att den skulle hamna där, kanske rent av. Så, och ja,
Vi kan ju bara tänka oss till exempel Operation Stella Polaris i sådana här sammanhang. Vad har den här transporterat för någonting? Och Finland anser ju för eget vidkommande att det där finska kriget eller vinterkriget där mot Ryssland var väl egentligen inte så mycket annat än... Ja, det fanns ju en anledning till att Sverige tog hand om underrättelsetjänstverksamheten där och tog den därifrån, om man så säger. Det kan man ju säga i alla fall. Så, ja, och Helmut Ternberg och det här vanliga gänget. Och så återgår vi lite då till det här med Joe Biden och hans lilla skärmytsling med Facebook. Och nu kommer minsann den här Sacha Baron Cohen in i bilden och skriker då och skränar att Zuckerberg skulle bli fängslad för döda folk liksom. Och den här vaccindesinformationen som Facebook skriver. Och nu börjar då naturligtvis tycker, då kommer en hel del sådana här skräniga då, ja... demokratanhängare då kommer ju tycka och så går de liksom och sen är det full fart, va, och nu sätter man fart på den mobben i den riktningen genom att Sacha Baron Cohen gör så här, och det är ju, får man säga, är lite udda, och som sagt det är ju lite samma modus operandi som i det övriga då. Och ja, Cohen twittrar, det är en amerikansk lag så har en vd för sociala medier nästan total immunitet, vilket är helt galet, och krävde att de amerikanska lagarna skulle ses över. Och det här kommer ju alltså drivas från den sidan då, alltså från demokraternas sida och den vänsterkanten i det partiet, så länge det här nu håller ihop, för det kommer att så rasa rätt ordentligt kan vi säga så småningom. Men då ska man ju så att säga redan ha utnyttjat det här så mycket man bara kan, och det är ju, visar man ju i alla fall rätt så tydligt att det håller man på med helt enkelt. Och ja, det är ju lite sådär speciellt på det viset i alla fall, att det, metoden man använder är ju liksom lite omvända mot vad som tidigare har varit. Man, alltså det är ett överspel så att säga som får en effekt som är omvänd mot vad de egentligen vill. Men de har ju ljugit hela tiden för den egna sidan också, så då får man ju använda det på det här viset. De nappar ju direkt bara. Och det är ju bra så. Men ja, härsken och söndring funkar åt båda håll. Och i Kabul och talibanerna kommer det ens om att fortsätta och fredsförhandla, och då på en nationell nivå, och så att säga förhandla ett humanitärt biståndsprogram då också. Och det här går ju väldigt snabbt nu, utvecklingen i den här delen, och Sverige har ju varit där och gjort en mycket framgångsrik medlarmakt då i alla tider enligt medierna. Verkligheten kan möjligen visa sig ha varit en annan med tiden, och vi ska kanske inte bli så himla förvånade om det visar sig att det är så. Men nu går det ju framåt med fredsutvecklingen, och det gör det till och med utan Carl Bildt, Jan Eliasson och Göran Persson, som annars ska vara de tre framstående individerna i svenska befolkningens historia i de sammanhangen då, kan vi säga. En annan, även lika framgångsrik person, det är ju tyvärr Kamala Harris, och hennes lilla förehavande här kommer som sagt att få någon form av efterspel. Det är helt jävla säkert. Hon har alltså träffat de här demokraterna som då var ute och åkte flygplan för att slippa genomföra lagstiftningen hemma. Och sen fick de covid, 5 stycken nu då. Och hon har träffat dem. Och frågan är väl inte om vicepresidentämbetet alldeles snart är lamslaget på grund av covid-idioti. Men ja, det vore ju just för dråpligt helt enkelt. Och möjligtvis så stänger man kanske militärsjukhuset, men det verkar väl lite långsökt kanske. Men ja, rutinmässigt möte var hon där på i alla fall. Ja, ja. Och Region Stockholm begär miljoner i skadestånd eftersom de har sån otur faktiskt. Och enligt EU har flera internationella företag genom kartellbildning gått samman för att trissa upp priserna på olika läkemedel. Va? Håller de på med sånt också? Kartellbildning? Vilka jävla svin. Ja, så alltså. Mm. Ja, trissa upp priserna på olika läkemedel. Nu tänker Region Stockholm begära miljonskadestånd när företagen beter sig illa, ska vi klämma åt dem, säger regionrådet Anna Starbrink. Ja, man kan ju säga så här att uppköpare och upphandlingar och så vidare, så det är vad det är, och i de här sammanhangen så är Sverige vad vi är, och det är i särklass helt säkert, och de här Stockholmsbyråkraterna är kända utomlands. Det är alldeles jättejävla säkert helt enkelt. Och
Och vi får väl anta att vi har tagit upp den nu några gånger. Det är flicka med draktatueringen med namnet Britney Spears som vill ha tillbaka sitt liv. Och det här med då förmyndarskapet och god man och de här grejerna. Det kommer att visa sig vara någonting som inte folk tror alls. Är vad det är. Det är infört av en anledning och den anledningen är inte den anledning man har sagt den är. Det är också helt säkert. Så. Och det är ju märkligt att det är så mycket tragik och problematik i samband med det här hela tiden. Är inte det lite konstigt? Det är lite grann som det där med katolska prästerna och barnkörerna eller whatever. Det tycks ändå vara så att det drar till sig på något vis. Och det verkar nästan så att det är skapat för att så. Vad hette den där SOS barnbyar då? Adoptionsbyrån. Ja, men om man ska begå övergrepp på minderåriga, då är det kanske bra att de har en sån här god man kanske som man får prata med då istället. Var inte det den här filmen handlar om? Lite grann. Det var väl den. Det var väl det av en anledning kanske. Byggbranschen kräver hur som helst svar från regeringen nu angående den här kalkbrytningen på Gotland. Och den är ju helt avgörande för om hela byggbranschen då påverkas eller inte. Och blir det tvärstopp, cementen kommer att ta slut och 175 000 personer påverkas, säger Katarina Elmsäter-Svärd. En gammal politiker alltså, påpekade att cement från Slite har en stor andel svensk byggproduktion och alternativen till den är få. Tänk att det är det enda som man inte lyckades komma på då. För det borde måste vara viktigt då i så fall. Men det kommer alltså inte alls på när man gjorde som man gjorde. Eller så finns det ett annat skäl till det där. Så är det. Man skulle ju kunna ha ett jävla behov av betong på Gotland. Faktiskt. Om man ska bygga något stort projekt liksom. Sådär. Nästan som ett minnesmärke över någonting. Och då kan man säga, då är det inte det sämsta stället historiskt. Och lägga det på Gotland. Det är inte det sämsta stället att lägga det på Gotland. Gotland är, talar lite historia. Alltså, sen handeln, Hansan och Lyböckarna. Det luktar stormaktstid nästan där. Alltså. Så. Men det vet vi ju inte om de gör. Om de tänker på det här viset. Men ja, det är inte omöjligt. Vem vet? Vem vet? Sådär. Och ja. Men att manipulera den här hela branschen annars, det kan man väl säga så här. Det, om det nu är som man säger här då, att hela bygg- och anläggningsbranschen påverkas, då är det ju så här att då är det ju jättebra att ha kontroll på den här naturligtvis. Det är ju jätteviktigt. Och ja, man skulle rent av kunna tänka sig att man kommer köpa den då från något håll. Att den här används på det sätt som den ska användas då. Och annars kan man ju via den här marknaden, den här hela marknaden som påverkas, då kan man ju från det hållet så att säga påverka den här fabriken annars då. Så det kanske man inte vill. Det kanske man vill försöka undvika. Och ja, det är helt säkert att vi får se en fortsättning på det här. Helt säkert är det. Och det är ju spännande faktiskt. Och den här utvecklingshastigheten när det gäller det här OS:et är naturligtvis rätt så stor. En idrottsman eller ja, en elitidrottsman kan väl säga, eller en kvinna då, så där, som lägger så mycket tid på det här, har ju trots allt en rätt så hög grad av fokusering på sig själv. Så kan man ju konstatera det. Vet alla som har hållit på med individidrott på lite nivå sådär. Det blir lite så alltså. Det är svårt annars alltså. Och det kan vi ju säga, vad utvecklar när man märker det sådär. Kanske man märker att det blir för mycket av det, verkar menligt för en istället. Så kanske man utvecklas åt andra hållet av det där också. Det vet jag också exempel på sådär.
och inte minst ifrån mig själv då, att det faktiskt är rätt bra på det viset. Man kan faktiskt börja se saker för större eller ur vidare perspektiv på grund av den här ständiga jävla fokuseringen på det egna liksom, att ja, det ska ätas och det ska sovas och det ska göras det och det på bestämt hela tiden sådär. Hur som helst, när det finns en Coco Gauff då, det är en tennistjej eller tenniskvinna från USA då, den högst rankade då, hon testade positivt och hon ska inte vara med. Och det kan väl tänkas nu att den här dygnen som är kvar innan det här spektaklet drar igång, de kommer innehålla en hel del grejer. Det kommer de göra. Faktiskt. Och ja, ni märker ju själva, dramatiken är ju inte exakt obetydlig. Vi pratade lite om det där tidigare med, så att säga, att man kallar andra länder för olika saker. Och ja, det här med att det blir ju liksom ren rasism, eller vad man säger, att ja, kineser är kulturellt vulgära och liksom ryssar är skitiga lodisar och ja, som bara tycker om att mörda barn och allt vad det är. Alltså, det har alltid varit så där. Och det här är, ja, många sådana här, vi vet ju själva några sådana här ganska kända exempel kan man ju säga. Så det finns ju kända svenska journalister också naturligtvis. Men många av de här är ju liksom, ja, helt otroligt. Marsha Gessen till exempel är ju sån här som jag bara spyr när jag ser alltså. Hon är ju inte sådär jätteputen entusiastisk, kan vi inte påstå. Försiktigt sagt alltså. Och ja, man... Det är liksom en skillnad då hela tiden. Det är vi och det är dem. Alltså, vi är på ett sätt och de är på ett annat sätt. Och de, när de så att säga blir utsatta för den typen av kommunikation, har ju liksom ingen anledning. Alltså, vad ska de uppfatta för något egentligen i det här? Det är klart de ser det för vad det är. Det gör ju alla egentligen. Utan det, men det visar ändå någonstans att vi accepterar den, det sättet att uttrycka sig på. Det är okej alltså att tala så om de människorna. Men man kan ju tänka sig så här, det finns ju andra indelningar eller grupper då i världen och samhällena där man liksom inte kan säga det ena eller andra om, för då blir det ett jävla liv. Och det är ju liksom lite grann det där, att det gäller ju att visa nu, det gäller ju för alla det här alltså. Det ska vara lika, det ska inte vara någon jävla positiv särbehandling av det ena eller andra. Så vad är det här minoritetslagstiftningsskiten för någonting? Om inte bara polariseringsskapande, det är just vad, precis vad det är. Och ja, vi har många saker att ta tag i de här sammanhanget faktiskt. Och... det är allvarliga moraliska frågor. Det är normalisering av rasism vi ser överallt. Och det är, ja, två saker som vi behöver. Det är då liksom återhållsamhet och tålamod alltså i det här. Att inte springa med känslorna, som vi har sagt 10 miljoner gånger nu. Alltså. Att inte reagera på första känslan bara. Att stanna upp, att tänka efter, alltså återhållsamhet och tålamod i det här alltså, det är det som räknas för att man inte ska springa bort sig och bli offer för sina egna känslor. Och ja, mellan länder kan saker alltid bli spända, och när gör det, alltså så säga, så blir det ju en konflikt då, politisk eller kort eller långvarig, och den kan kanske lösas utan våld då, men för att lösa det här utan våld så måste man då så att säga öva återhållsamhet. Och ja, kalla kriget är ju ett sånt exempel, och det blev ju ganska bra på det sättet, men det vart ju mycket så att säga utveckling i samhällena samtidigt, och det var inte åt det hållet som den djupa staten ville i den meningen, men nu gick ju inte själva så att säga krigsplanläggningen i lås helt enligt vad de hade planerat hela tiden. Och ja, man slaktade ju på då, det var ju liksom ingen stor fred då i Indonesien, Angola, Guatemala eller sådär va? Det var ju vad det var, va? Och så körde man på då helt enkelt. Och ja,
Det gäller ju nu att vi klarar av att hantera konflikter, och en sak som man kanske ska tänka på när det gäller det här med att hantera konflikter, att det blir liksom inget bättre av att vara konflikträdd. Ingenting blir bättre av det. Det är liksom inte farligt det här. Det är inte farligt att uppleva sina egna känslor heller. Vad som möjligen kan vara farligt, det är att göra sig själv till ett offer för sina egna känslor eller sina egna känslogrunder och värderingar. Det kan vara farligt, men det är inte riktigt samma sak alltså. Och ja, som västvärlden är civiliserad, då betyder det att ha tålamod och vara ödmjuk. Och det betyder också inte undanhålla dessa vanföreställningar om moralisk överlägsenhet. Det är dåligt för din hjärna och för hela vår säkerhet. Och ja, vad finns det att säga egentligen? Det är bara att konstatera det, faktiskt. Jaha, och det börjar ju brinna, som ni ser, lite överallt. Nu brinner det i Sibirien också. Det brinner ju lite i USA, det brinner lite här och där. Det flammar upp, som vi sa. Och ja, vi är väl tillbaka där vi börjar då ungefär och konstaterar att militära underrättelsetjänsten visar att det har stulits val i flera delstater, och det är helt obestridligt på tekniska och statistiska grunder nu. Och svenska medier har som sagt inte så mycket att säga om det där, mer än som om ni sa häromdagen då att det var 200 röster, det var inget att prata om. Ja, sådär. Men med det får vi väl anse att den här veckan har dragit igång, och den kommer bli helt färgstark, alldeles säkert, och det blir väl lite kort klipp hit eller dit. Och som sagt, tack för allt ni gör, tack för gåvor på Swish och Patreon, tack för att ni fördjupar er på kanalbrev.se, och tack för att ni engagerar i Telegramtjänsten. Det är viktigt nu att vi står på i det här, och jätteroligt att ni hör av er och vill arrangera olika möten och föreläsningar och så att säga kommunicera, träffas, diskutera. Det är jätteviktigt att vi ensar upp det här. Och som sagt, en sak som vi gärna håller på lite grann, det är det här att det handlar om att enas kring en problemformulering som så väl som möjligt beskriver verkligheten och inte kanske är så inskränkt, utan den ska innehålla rätt många perspektiv. Så. Och då är det ju lite farligt att vara för snäv i betraktelsen. Men vi kan väl säga som så att när militära underrättelsetjänster visar att det har stulits val, då är det ju som det är. Och optiken är ganska klar. Man kan se vad svenska medier är för någonting och vad de har ägnat sig åt under lång tid. Och det är väl kanske ingenting som länder till smicker eller heder, då kan vi säga. Så, men med det så får vi väl tacka för dagens lilla tillställning. Så hörs vi på onsdag. Tack och hej!